Hur kan unga människor under 18 delta i lokalpolitik? I Umeå kommun så den absolut kortaste och snabbaste vägen i Umeå det är att engagera sig till exempel i ett ungdomsförbund. Det skulle jag, och de finns på hemsidorna, det är bara att ta kontakt. Och det är den snabba, korta vägen. Sen kan man engagera sig på många olika sätt som ungdomar. Det här tycker jag är ett ypperligt exempel. Ni tar en direktkontakt som ni har gjort nu med mig. Och på 24 timmar så sitter vi här nu och ni får ställa era frågor. Det kan vara ett sätt. Ett annat sätt kan vara för er, det kan vara att ni skickar en fråga. Ni går in på hemsidan som Umeå kommun har och ni vill skicka en fråga till någon som jobbar, som är ansvarig med någonting. Men det kan också vara så att ni har en bra idé som ni skulle vilja skicka med in i kommunen. Då går ni in till exempel på hemsidan, då finns det färdiga formulär där ni kan bara skicka in den idén. Att det här skulle vi vilja förbättra. Och då kommer det att hamna, då hamnar det på något sätt ihop med allt annat som kommer in. Och där tittar man på det, det kan vara ett sätt. Eller så skickar man ett mejl direkt till en politiker och frågar. Och där har du konkret de här vägarna. Men sen så skulle jag vilja säga också att ni har ett engagemang. Ni spelar, ni är med i föreningslivet. Ni spelar fotboll. Och det skulle jag säga att det är för mig, det är den riktigt stora gåvan när det gäller demokrati. För att ni är med i ett sammanhang som är demokratiskt uppbyggt. GÖYF har, ni är medlemmar i GÖYF och GÖYF i sin tur har årsmöten. Och ni kan vara med och påverka saker och ting som berör. Så att det är den långa vägen och det är den vägen jag har gått. Jag har varit med i föreningslivet sedan jag var 14 år. Och det är egentligen det jag har lärt mig. Saker och ting, hur det fungerar med årsmöten. Och man har möten, man har lagmöten. Och på det sättet så är det egentligen.